så mycket. Ja, det är ju faktiskt inget större lidande att vara här, det måste jag erkänna. Så nöjet är delat. Att göra någon slags allmän presentation av dig känns ju ganska överflödigt. Jag är rätt säker på att de flesta som sitter här idag har en ganska lång läsarrelation med dig. Och jag tänkte att faktiskt att vi skulle göra en liten gallup. Hur många av er här har läst 2 eller fler böcker av Håkan Nesser? Får vi se. Ja, ja. Här har du fanklubben. Tack, tack. Trots denna hord av hängivna Nesser-läsare så vill jag ändå drista mig till att göra en kort introduktion, presentation. Du är född 1950 på Älvesta gård utanför Kumla i Närke. Uppvuxen i skofabriksstaden på Närkeslätten ett par mil söder om Örebro och debuterade 1988 som författare med Koreografen, som var en slags existentiell kärleksroman. 5 år senare, 1993, var det dags för den första renodlade kriminalromanen. Och den hette Den grovmaskiga nätet. Fick priser och på något sätt blev det där ett slags genombrott, tror jag, för dig. Och i alla fall i den genren. Och den här boken kommer att bli den första i den så kallade Mardam-dekalogin. De 10 böckerna om kommissarie van Veeteren och hans kollegor i den fiktiva staden Mardam. Sen dess har du skrivit 26 böcker, tror jag, eller 25 böcker eller någonting. Jag vet inte hur många det är. Vi har kommit överens om på förlaget att vi säger ungefär 25, men nu har vi bytt till ungefär 30. Det ligger någonstans i de trakterna i varje fall. Många böcker med krimtema, men också en del fristående berättelser som till exempel, som också har lite krimtema i och för sig. Kim Novak badade aldrig i Genesarets sjö. Från 98 som kanske är den mest älskade av dina böcker. 2011 kom romanen Himmel över London och förra året din senaste bok Levande och döda i Winsford. Och så nu då 11 dagar i Berlin. En saga för barn över 18 år i Tage Danielssons och Astrid Lindgrens efterföljd som det står i baksidestexten. Och vi ska naturligtvis tala mycket mer om den om en liten stund. Ja, jag försökte räkna. 25 böcker på, eller 26 böcker på 25 år. Det är rätt imponerande. Hur kan du vara så produktiv? Jag vet inte. Jag skriver ju ganska fort. Det är ju en förutsättning att man... och det tar alltså... Jag klarar det på under ett år, visade det sig. Men det betyder inte att jag slarvar. Alltså. Shakespeare skrev 39 ganska välskrivna dramer på kortare tid än då. Så att ingen jämförelse i övrigt. Men att det går fort behöver inte betyda att det är låg kvalitet, vill jag påpeka. Man har ju, det är en sorts drog detta att skriva, som, ungefär som det att läsa fast ännu mer krävande på något sätt. Så att, och när man sätter igång en historia så vill man ju få den färdig medan man minns den, för jag har ju nästan allt i huvudet bara, och då går det inte att dra ut på det i flera år. Alla författare jobbar ju olika, men jag jobbar med någon sorts ettårsgräns, att jag måste få det här i land inom ett år, annars har jag glömt bort hur det skulle sluta ungefär. Men jag kommer nog att bromsa hastigheten. Det har jag alltid sagt, att jag blir ju äldre och då kommer det kanske att ta 2 år. Så att jag ska försöka ta det lite lugnare i fortsättningen. Om jag nu har några efterord kvar, vilket är lite oklart. Jo, en är kvar, för det kommer en bok nästa år också. Det kan jag nog utlova. Din omisskännliga närkingska låter ju som ljuv musik i en närkebo som jag. Jag bor i Örebro och kommer från därifrån. Mm. Och det är ingen tvekan om var du har dina rötter. Född på en gård utanför den inte jättestora staden Kumla, 1950, skolgång och uppväxt i en småstad på Närkeslättet. Hur var det att växa upp tryggt i Kumla på 50 och 60? GG, alltså inte CK utan tryggt. Det var tryggt att växa upp i Kumla. Det är ju en svensk småstad vilken som helst egentligen. Och jag hamnar ju ofta där när jag ska beskriva en stad, så har jag staden K. Den kan ligga lite var som helst i Sverige. I nästa års bok så finns det en stad K. Med lite skofabriker och kanske ett fängelse. Fast den ligger i det inre av Norrland den här gången. Men Närkebor kan ju känna igen en och annan blinkning förstås. Ja. Jag vet att jag ställde den här frågan förra gången också. Men var fick du dina första litterära impulser i denna småstad? Under ett bord, tror jag. Jag låg under bordet där mina föräldrar och farbröder framförallt satt och pratade julmiddagar och sånt här. Och de drog sina skrönor och så hörde de illa. De brydde sig inte om vad de andra sa. De liksom pratade på
Och så kom de ihop sig, för de pratade med samma person, och den personen, någon tyckte att han gifte sig minsann med henne, det gjorde han inte alls. Tills någon av fastrarna påpekade att ni talar om olika personer. Och då sa min far ofta, jag talar väl för fan om vem jag vill. Och det där låg jag och lyssnade på, och ett och annat kanske stannade kvar. Och så småningom flyttade till Uppsala i alla fall, lämnade Kumla, började studera humaniora. Engelska, litteraturhistoria, nordiska språk, historia, filosofi. Varför humaniora? Var det en självklarhet för dig? Ja, jag tror det var det. Vi pratade om imponderabilia ja. Igår. Alltså sådana här saker som inte går att mäta. Så, jo, det var väl humaniora som jag fastnade för. Filosofi är att försöka få tag på saker och ting som inte går att få tag på. Svara på frågor som inte går att svara på. Men det är humaniora överhuvudtaget. Det är... Ja, någon sorts sökande, trevande efter vad som är poängen med vår existens på jorden. Det var väl ändå det som styrde. Det är väl det som styr in på humaniora, skulle jag tro. Mm. Men du blir lärare så småningom. Man kan inte bli något annat med den kombinationen som jag hade. Nej, så enkelt är det. Det är som en litteraturhistoria, filosofi och lite sånt. Så det fanns bara en. Man kan bli akademiker också, men jag hamnade i lärarfacket. Och fick en tjänst på Valstaskolan, bara, jag ska inte säga ett stenkast härifrån, men ganska väldigt nära, i Märsta. Mm. Vad minns du av din första tid som lärare? Det var ju omtumlande, för det var ju inget lättskött pastorat direkt. Jag var obslärare de första åren också, och jag menar, de här stackars ungarna som jag hade hand om i 15-16 års ålder, man fick ju samla ihop dem på morgonen och kontrollera hur natten varit, hade de några föräldrar hemma och så vidare, så att det var tufft alltså. Sen kom jag till Tunabergsskolan i Uppsala, och de hade problem som jag förstod inte vad de menade, för att det fanns inga problem där som gick att jämföra med hur det var på Varstaskolan. Det var ju nytt, och det var, sen har det ju förändrats och blivit bättre naturligtvis, men de här, just som obslärare, det hade hand om de svåraste fallen, kan man inte säga, men de som det var mest synd om, så det var lite tuffa men skojiga och lärorika år naturligtvis. Du är ju inte lärare nu, men du har mycket kontakt med den svenska skolan genom författarbesök och sådär. Ni var inne på det lite grann i gårdagens samtal om imponderabilia, om humanioran. Om den svenska skolan, vad tycker du om den med det perspektiv som du har? Det är 17 år sedan jag slutade, så jag vet egentligen inte. Jag menar, det antagligen handlar om det att man ska låta lärarna undervisa istället för att dokumentera en massa saker hit och dit, och att man ska ge lärarna tillbaka friheten och kanske lite högre lön, så blir det attraktivt. Jag tror det. Lärarna liksom läkare pysslar med saker som de skulle slippa pyssla med kanske. Det ligger en del av problemet. Sen pratas det väldigt mycket om betyg. Det är inte det handlar om de får bokstäver eller siffror när de får det. Det är inte särskilt viktigt, tror jag, utan återge lärarna här, för att bli lärare, då har man en frihet under ansvar, och det är det man vill göra som lärare, tror jag, och det här är kringskuret ganska mycket nu, tror jag. Du sa igår att svenska är det absolut viktigaste ämnet i skolan. Kan du bara utveckla det lite? Ja, men det är ju alltså språket. Har vi inte språket, så är vi i någon mening förlorare. Det är språket som, med hjälp av språket, det är ett verktyg att ta sig fram vilket sektor man än vill hamna i som samhällsmedborgare. Har vi inte språket, så är vi i ett underläge, och det är svenskan det gäller i det här fallet. Mm. Plus att det svenskan innehåller, litteratur, läsandet. Det är en bra svensklärare kan alltså få elever in på läsandets, inte törnbeströda stig, men det är att läsare är ju lyckligare människor än icke-läsare, vill jag hävda. Some say life is the point, but I prefer reading. Det där är, vi ska göra barn till läsare. Vi ska läsa högt för dem. De ska få upptäcka vilken tjusning det är med läsning. Och det här är egentligen inte särskilt svårt. Det är bara att ge dem bereda tillfälle för det. Det är ingen komplicerad pedagogik som krävs. Ge dem tillfälle att läsa, så förstår de vilken njutning det kan vara. Då vill jag bara skjuta in bara helt kort att, jag vet inte om ni känner till det, men Sigtuna litteraturfestival, en av våra viktigaste uppgifter är att stimulera unga människors läsning faktiskt. Även om det inte sitter så många unga människor här, ser jag. Ni är ganska ålderstigna mot en målgrupp som vi vill vända oss mot. Men vi har haft ett projekt i år där över 300 barn har fått läsa
jag tror det är tre olika barn- och ungdomsböcker. Och de författarna har de fått träffa. De träffade dem i fredags, dagen innan, innan litteraturfestivalen. Och det här är något som vi vill fortsätta och verka för och jobba för. För vi förstår ju att vi kan inte ha någon litteraturfestival om 20 år om vi inte har nya läsare. Hjälp till i denna kamp, vänner. Se till att era barn och barnbarn, en del av er, läser böcker. Nog om det. Kanske man kan säga att din största kommersiella framgång ändå har varit i deckargenren. Och du har varit en av de första och en av de allra bästa, vill jag tillägga, i den genren. I den våg av svenska deckare som gjort succé världen över de senaste årtiondena. Och jag vet att du för några dagar sedan gästade Crime Time Gotland, heter det va? Mm. Den festivalen som har en nystartad festival med fokus på krimlitteratur. Och jag hörde också att det lockade väldigt mycket folk. Varför tror du att deckaren under de senaste åren blivit så dominerande på bokmarknaden? Har det med realismen att göra? Ja, jag tror det. Att, vi snuddade vid igår. Alltså att det här med berättelsen, det realistiska berättandet har varit satt lite på undantag i ganska många år. Och de flesta läsare vill trots allt läsa en spännande berättelse som handlar om verkligheten i någon mening. Och den andra litteraturen som inte är kriminallitteratur har nog inte handlat om detta under, låt oss säga, 90-talet. Men jag tror att berättelsen som sådan, den goda berättelsen, är på väg att komma tillbaka. Så att jag hoppas att det här krimi, för nu är det absurt. Det startar som en våg och blir en tsunami. Det är ju löjligt så mycket deckare som produceras. Och många är ju rätt dåliga också naturligtvis. Så att, jag tror det ligger i det här att vi vill läsa goda berättelser. Det vi funderar över. Vad kommer att hända nu? Hur ska det gå för människorna som de här boken handlar om? De här enkla frågorna, det är det vi, och som vi kan identifiera oss med. Människor som gör val och som får ta konsekvenserna av de val de gör. Det är det litteratur handlar om. Och goda berättelser helt enkelt. Och det har inte funnits i den så kallade mainstream-litteraturen. Men det har funnits i deckarna, är ju av nästan per definition realistiska alltid. Och deckargenren och inte minst dina böcker innehåller ju mycket reflektioner om livet, om döden, om tiden och frågor om meningen med hela skiten. För att tala det, ja, men det är därför jag tycker de är så bra. Hur ser du på deckaren som existentiell litteratur, om man nu skulle liksom definiera det så? Ja, det är genren har ju, är ju en, ger ju en möjlighet att ganska naturligt komma in på existentiella frågeställningar. Jo, det är ju så. Alltså, jag motiverade från början att jag skrev kriminalromaner utifrån det du säger ungefär. Alltså att om man ska reflektera över livet och ställa de viktiga frågorna, så måste ju döden vara närvarande. Alltså, vi ser våra liv tydligast i dödens spegel. Så är det ju. Alltså, när vi går på en begravning, någon nära vän har dött, det är ju då vi tänker över vad är viktigt, vad är inte viktigt. Så just i dödens närhet så kommer de här existentiella frågorna ganska naturligt, utan att man vill krysta till det. Och döden är alltid närvarande i kriminalromaner, och därför kan man alltså, om man vill, använda kriminalromanerna för att diskutera de här frågorna, samtidigt som man då ska berätta en god historia naturligtvis. Man kan använda deckarna till annat. Man kan, många gör det som en vad ska vi säga, en plattform för samhällskritik naturligtvis. Det är ju det vanligaste, att man kritiserar det fel på samhället, alltså brottslingen har gjort något till hans barn, de har varit taskiga och samhället har inte ställt upp och så vidare. Det är en annan variant. Men genren går att använda på många olika sätt. Sen går den också att missbrukas. Men så är det naturligtvis. Att, men det som det görs väldigt mycket av, det spelas väldigt många fotbollsmatcher och de flesta är ju rätt dåliga, men fotboll är ändå ett fantastiskt spel. Så att det ligger i sakens natur att mängden gör att det finns mycket skräp, men det finns också höjdpunkter tycker jag. Jag har läst i intervjuer med dig genom åren och också inte minst i vårt samtal som vi hade för ett år sedan så förstod jag, och igår sa du det igen, att du kallar dig för troende. Och när jag hörde det här första gången så blev jag inte så förvånad. Och jag tänkte att det finns nog ganska mycket av Håkan Nesser i hans karaktärer, Van Veeterer och Gunnar Barbarotti. För jag kan tycka mig se en slags utveckling när det gäller frågan om tro och Gud i dina böcker om de här karaktärerna också. Kan du hålla med om det? Finns den här
Ja, absolut. Alltså, jag var ju, naturligtvis var jag tokateist på 60-talet som många var i en sån här vänstervågen. Och sen så har väl trosfrågorna, de har alltid funnits där naturligtvis, men jag är naiv troende. Jag är i stort sett på samma. Om man läser en Barbarotti-bok så förstår man var jag ligger. För vi har det ungefär likadant. Vi förstår inte. Det är mystiskt, det är konstigt. Men vi behöver heller inte. Vi ska inte avkräva svar, vi som är troende. Jag vet inte hur det ser ut och varför det är. Så det lämnar jag ju uppåt. Det är inte mitt problem. Det sköter han. Och det är lite svårt för rabiata ateister och förstå, men så är det ju. Tron är tro. Tro är inte vetenskap. Tro ska inte beblanda sig med politik eller vetenskap, för det är något annat. Faktiskt. För redan i den första boken om Gunnar Barbarotti, Människa utan hund, så refereras ju till Jesus och till religionen, och sen ökar de bibliska och religiösa referenserna och anspelningarna allt efterhand i böckerna. Det mest påtagliga är ju det som händer med huvudfiguren kommissarie Gunnar Barbarotti. Han ingår i ett slags deal med Gud, eller hur? En slags lek. Kan du inte berätta lite om det där? Jo, men han träffar ju Gud. Alltså, om man har träffat Gud så tar det antagligen. Man glömmer nog inte det, tror jag. Det är en upplevelse som är ganska stark. Och Gud uppenbarar sig i Barbarottis sovrum när han har ångest, han har svårt efter en skilsmässa. Och det Barbarotti vill veta, hur ska jag veta att du är Gud? Och Gud säger, hur vill du att jag ska bevisa det? Och så kommer de överens om att, jo, jag vill att du ska besvara mina böner. Och om vi under 10 år besvarar mina böner så kan jag föra protokoll. Här blir de besvarade, inte besvarade och så vidare. Och de har den här leken, alltså Gud och Barbarotti, som sen djupnar i de senare böckerna. För det är ju en sorts, ja, ett litet spel, ett skämt så att säga. Men Gud är med på det. För Barbarotti vet att han vet bara 3 saker om Gud. Det är att han är en gentleman. Han väntar på oss. Vi får söka upp honom, men han finns där när vi kommer till honom. Han vet också att Gud inte är allsmäktig. Finns det en god kraft så finns det också en ond. Det finns en djävul, för att tala prosa igen. Och för det tredje så har Gud humor. Så man ska komma ihåg det. Hur skulle Gud annars kunna titta? Det vi ställer till med på jorden, det är ju, för en Gud måste ju vara en smula skrattretande hur vi beter oss. Så att Gud, de här 3 sakerna. Gud är inte allsmäktig. Han är en gentleman. Han har humor. Och det är Barbarottis och min Gud också ungefär. Det finns en mening i en av dina böcker om Barbarotti som har hjälpt mig i mina funderingar kring allt det här om Gud och alltihopa. Och det är att Barbarotti säger någonstans att förtröstan är som en badrumstvål. Man kan hålla i den en tag och sen far den iväg. Alltså, tron är inte något enkelt. Det är en kamp också. Ibland känner man att det håller och ibland gör det inte det. Nej, visst. Nej, men jag har en annan mening från Skuggorna och regnet, tror jag det är, som är. Alltså, djävulen sover aldrig, men Gud måste man väcka varje morgon. Det vore bättre om det vore tvärtom, men det är inte så. Ja, tiden går fort när man har roligt, och vi ska naturligtvis tala om din nya bok, Håkan. 11 dagar i Berlin, som är den avslutande delen. Är det den avslutande delen i din storstadstrilogi? Du verkar tycka om att åka till stora städer. Ja, men nu är det nog. Det är det. Ja, jag bodde alltså i ett par år i New York, ett par år i London, och tanken var att skriva en bok från, från Berlin också, och bo där ett tag, men det blev inte så jag var där någon månad och gjorde research istället bara. Så jag känner ju mer till New York och London än vad jag känner till Berlin egentligen. Jag hade faktiskt förväntat mig en helt annan bok. Ja, det hade alla. Men blev väldigt glatt överraskad när jag såg att det skulle bli en saga för barn över 18 år i Tage Danielsson och Astrid Lindgrens efterföljd, som det beskrivs i förlagsreklamen. Det låter lite kryptiskt, men berätta, vad är det för slags bok du har skrivit? Ja, men ni som har läst sagor för barn över 18 år kanske minns dem, att många böcker är ju mörka och tar upp dysfunktioner hela tiden. Jag menar, vi umgås ju med nyheter som egentligen bara beskriver elände. Men det kan ju faktiskt gå bra också. Det konstiga är ju inte att saker och ting går åt pepparn, utan det konstiga är att saker och ting funkar, tycker jag. Eftersom så mycket kan gå fel. Jag kan alltså bestämma möte med någon kille i Göteborg om 3 veckor. Och så ses vi på den plats vi har kommit överens om. Trots att det är en oändlig kedja av saker som kan spricka under tiden. Så att det goda, det som faktiskt funkar, det tas ju inte upp. Utan det som går sönder och är trasigt och svårt och jobbigt, det skriver man om, det pratar man om.
Och i det här fallet så är det alltså saker och ting som det borde gå åt pepparn för den här killen i boken, men det gör inte det. Det goda finns ju. Om man kommer till vilket land man än kommer till och ber om hjälp, så får man ju hjälp. För de flesta människor ställer upp och är goda, så är det ju faktiskt. Och det glöms ofta bort. Och han är en person, Arne Murberg, som sannerligen inte är det skarpaste verktyget i lådan, inte alls. Han har gjort såna här dumheter som vi gjorde i Närke på 50- och 60-talet, hoppade med huvudet före i brunvattensjö där man inte ser någonting, och där fanns det en sten och den landade han på, och sen flyter han upp i en blodpöl med svävar mellan liv och död, men klarar sig. Men han är punkterad, som hans släktingar säger, stackars Arne. Han minns inte vad månaderna heter riktigt, han känner inte till vem Jesus på korset var, och han klarar inte sin skolgång egentligen heller, så vidare värst. Så han är en, ja, vad ska man säga, en antihjälte blir han nu. En Forrest Gump, om ni minns honom. Precis. En person som inte är så, men som är ändå en god människa. Ja, han är en riktigt skön kille. Ja, kanske det. Alltså lite tycker jag av en sån här först Myskin-typ hos Dostojevskij. En godhjärtad människa som efter den här dykolyckan då i barndomen inte riktigt fungerar, som sagt. Han är lite långsam, men han är inte dum. Nej, han är nog bara långsam alltså. Sen har han en fördel också. Han har Perry Mason in i huvudet. Just det. Och jag vet inte om ni har haft det. Perry Mason, ni som är så gamla som jag, den fantastiska amerikanska försvarsadvokaten som löste alla frågor, knivskarpt intellekt och en god människa också. Och Arne har fått av sin pappa en rad gamla videokassetter där han har tittat på Perry Mason under hela sin uppväxt, och han beundrar Perry Mason. Sånt skulle jag också vilja vara. Men han har honom som en sån här lekkamrat in i huvudet. Så när Arne har ett problem så kan han då fråga Perry Mason, hur skulle du göra om du vore jag, Perry? Och då svarar Perry ofta som Sokrates skulle göra, som är förlossningsmetoderna. Så att det svaret finns in i Arne själv, alltså, och hjälper honom på traven. Så att har man det problem så är det bra att ha en sån här ett skarpare intellekt inuti huvudet som man kan få hjälp av. Det tror jag är en bra tumregel. Arne växer ju upp i den lilla staden K naturligtvis. Belägen någonstans i gränstrakterna mellan Närke och Värmland. Med tre föräldrar. Varför det? Jo, mamman försvinner ju när Arne är väldigt ung. Han är under ett år. Det här är en viktig del i berättelsen. Han har ingen mamma. Men han har sin pappa, som han inte heller är någon Nobelprisämne. Och så har han sin farbror och faster. De bor liksom nära varandra. Så att ibland så sover han hemma hos pappa. Ibland så sover han hos farbror Lennart och faster Polly. Och så bor han på båda ställena här. Och det, sen när han har vuxit ur skolan och allt möjligt, så hjälper han till i tobaksaffären som pappan, de har där tillsammans på i någon korsning, Floragatan eller något annat som kanske finns i staden K. Och det är hans liv. Och det händer väl inte så mycket? Nej, ända tills pappa får cancer och på dödsbädden ger sin son Arne ett uppdrag som kommer att föra Arne till Berlin. Och här tänkte jag att du skulle få läsa lite. Vilken sida var det? 16. 16. Jo, då pappan vet att han ska dö, men han måste berätta någonting för sin son, och sonen sätter sig då vid sängkanten, och farbror Lennart sitter också med i det här rummet på sjukhuset, och så säger pappan så här: det är en sak jag vill ta upp med dig innan det är för sent. Du måste höra på ordentligt. Jag hör, sa Arne, för det gjorde han. Farbror Lennart satt på en stol borta vid fönstret och tittade ut mot regnet. Ryggen vänd åt sin bror och sin brorson. Alltså och i medan, fortsatte pappa Torsten. Livet blir inte alltid som det var tänkt. Det begriper man när man kommit så långt som jag. Men man får ro i land, och det finns saker som inte ska lämnas ogjorda. Just det, sa Arne. Förstår du vad ogjorda betyder? Ja då, svarade Arne. Ja, du kommer ju aldrig att få något Nobelpris, min son, men du är en god människa, och det är mer än man kan säga om Kreti och Pleti. Kreti och Pleti, undrade Arne. Ja, de flesta, förtydligade pappa Torsten. Ja, sannoliken. Arne nickade. Pappa Torsten harklade sig och spottade slem i den för ändamålet avsedda plastmuggen. Sanningen,
sa han eftertänksamt medan han studerade innehållet i muggen med en rynka i pannan. Och det lät som om han inte kände sig riktigt bekväm med ordet eller kom ihåg vad det betydde. Sanningen om din mamma är att hon inte dog under den där segelturen utanför Danmarks västkust. Jaså, min son, svarade Arne. Hur dog hon då? Pappa Torsten ställde ifrån sig muggen. Hon dog inte alls. Hon rymde med en trubadur. Du var lite drygt ett år. Så ligger det till och det är dags för dig att leta upp henne. En trubadur, sa Arne. Ja, en sorts poet. Han sjöng visor och höll på. Jag förstår, sa Arne. Men det gjorde han inte. Inte riktigt. En mager, tvålfager typ, förtydligade pappa Torsten med en djup suck. Varken mer eller mindre. Polisonger. Han hette Lummersten och de flyttade till Berlin. Egon Lummersten. Farbror Lennart hostade och muttrade något borta på sin stol. Men det var allt, han hade ingen kommentar. Fortsatte bara att envist blänga ut genom fönstret trots att det inte fanns annat att se än den oroliga himlen och baksidan av Gans nedlagda skofabrik. Det finns ju nedlagda skofabriker i städer med bokstaven K. Berlin, upprepade pappa Torsten. Det ligger i Tyskland. Det känner jag till, sa Arne, för det gjorde han. Ja, förr låg det i både Väst- och Östtyskland, men numera ligger det bara i Tyskland. Arne hade för sig att han visste även detta, men höll inne med det. Istället blev det nu en lång paus medan pappa Torsten slöt ögonen och drog en rad djupa, lätt rosslande andetag. Arne undrade vad det här samtalet egentligen gick ut på. Farbror Lennart tog upp sin mobiltelefon och stirrade på den en stund. 103-åringen Grönberg bakom skärmen borta vid dörren släppte väder och grymtade belåtet i sin eviga sömn. Farbror Lennart hade förklarat att han pratade med sig själv på det viset. Bakdelen med framdelen. Det hände att gamla människor ägnade sig åt sånt i väntan på Sankt-Per. I brist på bättre. Pappa Torsten slog upp ögonen och tog ett fastare grepp om sin sons hand. Leta upp henne, sa han. Du ska leta upp din mor i Berlin. Det är det uppdrag jag ger dig, min son. Ja, men hur, sa Arne. Leta upp henne. Jag hör det. Jag har hennes adress. Det står i mitt anteckningsblock i lådan i nattduksbordet. Det är en gamla röda med gummiband om. Det kan förstås hända att hon flyttat, men det får inte hindra dig. Trubaduren är död i alla händelser. Han ramlade ner från en balkong när han var på fyllan. Det har jag från säker källa. Så kan det gå, sa Arne. Det är en sak du ska överlämna till din mamma. Den ligger i samma låda som anteckningsblocket. Det är en liten ask. Lova att göra det här när jag är borta. Ja visst, pappa, svarade Arne. Jag lovar. Den där asken är låst. Du får inte öppna den. Jag köpte den av en spåkvinna. Den var inte billig. Sen hade det inte blivit mera sagt i saken eftersom en sjuksköterska, hon med det röda kortstubbade håret och en liten tatuering av en njure eller möjligen en bumerang på halsen, kom inskramlande med en vagn och förklarade att det var dags för lilla pillersvängen igen. Ja, så går det till när han får sitt uppdrag. Tack. Och väl på plats i den tyska huvudstaden så kommer Arnes väg att korsas av både goda och onda krafter. Fjärilsmannen, professor Anatolis Litvinas, som han egentligen heter, spelar en viktig roll. Mm. Liksom denne professors hypnotiska förmåga. Mm. Och också en rullstolsburen tysk flicka i hans egen ålder som lärt sig svenska genom att läsa Astrid Lindgren. Ja, alltså problemet för mig var ju att om man nu skickar dit denne Arne till Berlin, hans tyska är ju rudimentär för att inte säga för mycket, men han kan ju ingen tyska. Men tack och lov har ju farbror Lennart studerat tyska i kommunala realskolan i K på 60-talet. Man kan ju hjälpa honom på traven, så de har lite tysklektioner under några månader innan Arne åker iväg. Men
hans tyska är ju bristfällig. Det blir svårt att skriva en bok utan. Och det här blir också märkligt, men Arnes tyska är ju ingen riktig tyska. Min tyska översättare, boken kommer ut i Tyskland i november, hade problem med det. Hur ska jag beskriva rolig tyska på tyska när det egentligen skulle ha varit svenska? Så att, men det har han löst. Så att det, men ja, och sen träffar alltså Arne då en, så småningom en kvinna som sitter i rullstol och som alltså pratar svenska, så Arne kan faktiskt prata med denna Beate Bittner. Och det blir ju faktiskt en sorts kärlekshistoria också. Får man väl lov. Har du träffat på någon tysk människa som faktiskt har lärt sig lite svenska genom Astrid Lindgren? Ja. För jag har nämligen gjort det. Jag har träffat på människor i Tyskland som kan lite svenska därför att de älskar Astrid Lindgren. Mm. Och på så sätt har liksom lärt sig det. Jo, alltså man läser ju Astrid Lindgren nästan mer i Tyskland än i Sverige. Och när man får frågan om det här svenska deckare, om varför tycker folk så mycket om svenska kriminalromaner, så är det ju tyskarna som är det ledande bokfolket i Europa och kanske i världen. Alltså, det finns ingenstans, det finns så många goda läsare som i Tyskland. Och de har ju alltså Astrid Lindgren inympade i blodet från början. De känner till alla Astrid Lindgrens böcker. Och de vill gärna läsa dem på svenska också. Jag signerade en bok åt en tjej igår när jag var på Café Valvet. Och hon heter Julia och läste svenska tyska med hjälp av... Hon läser boken på både svenska och tyska. Så att man gör det alltså. Så Astrid Lindgren har en enorm betydelse för andra svenska författare. Vad har Astrid Lindgren betytt så att säga, i den här berättelsen för dig? Hur kan du avslöja något om hur du liksom har tänkt eller hur hon kom in? Jo, alltså hon, det är ju så att den här flickan har lärt sig svenska, eller kvinnan har lärt sig svenska hon har läst Bröderna Lejonhjärta och tycker den är så fantastisk att hon vill lära sig den här, läsa den på svenska, och då lär hon sig i norra Tyskland. Jag är ju ofta i Tyskland på Lesungen som det heter, och man träffar alltid på framförallt unga kvinnor som läser tyska, antingen av egen kraft eller på något universitet, så att det är jättevanligt. Läser svenska, ja visst. Astrid Lindgren, om man googlar på henne, citat från Astrid Lindgren, det finns hur många som helst. Jag har ett i början på boken, så här säger hon: något budskap har jag inte, men jag vill gärna sprida en allmän tolerans för mänskligt vansinne. Astrid Lindgren. Och det här, jag tycker det är ett underbart citat som, ja, det säger en del, att det här är ingen politisk bok, det är ingen mörk bok, den tar inte upp de stora existentiella frågorna, eller kanske gör den det mellan raderna på något varmt absolut. Sätt ändå. Ja, det gör den absolut. Den här Astrid Lindgren-kopplingen är ju också väldigt tydlig till Bröderna Lejonhjärta, därför att på något sätt i hela den settingen som Bröderna Lejonhjärta blir och är hos Astrid Lindgren. För Arne, eller Aron som man också heter, får göra en tidsresa på 400 år, och berättelsen rör sig mellan två olika verkligheter där öppningen mellan världarna inte är en garderob som hos C.S. Lewis, utan sker på ett helt annat sätt. Och så skruvas den här berättelsen upp, uppdraget utvidgas och gäller ju så småningom liv och död. Mm. Denna påskvecka i Berlin. Får man inte reda på förrän efter ett tag, att det faktiskt utspelar sig under påskveckan. Och det ger, tycker jag, en lite djupare dimension åt hela den här berättelsen. För nu gäller det inte bara för Arne att hitta sin mamma, utan också rädda livet på en dödsdömd flicka på 1600-talet. En häxa. En häxa, ja. Mm. Jag tänkte vi skulle avsluta det här trevliga samtalet om den här fantastiskt roliga boken, och jag hoppas verkligen att ni vill läsa den. Som sagt, jag blev överraskad, hade tänkt mig något helt annat, men läste den med stor glädje och stor nöje, och den finns ju där uppe till försäljning och Håkan signerar efteråt. Men du får välja själv, du hade någon idé om att du ville, vi har en liten stund på oss, läsa någonting eller säga någonting. Jo, man kan kanske den här Beate Bittner, alltså, är en person som jag har några förspel. Alltså det är innan han kommer till Berlin, så handlar det om Arnes uppväxt, det handlar om Beate Bittners uppväxt, det handlar om den galne professor Anatolis Litvina som sitter på mentalsjukhus efter att ha försökt, ja, vad han försökte vet jag inte, men han har råkat ut för någonting som
tilldrar sig vid Auerbachs källare. Och det är alltså Auerbachs källare är den plats där Faust möter Mefistofeles i form av en pudel för länge sedan. Så att det finns en massa sådana här konstiga kopplingar till tysk mytologi kan man väl säga också. Men om Beate Bittner så började så här. Beate Bittner föddes tidigt på julaftons eftermiddag 1979 i den lilla byn Scharfhagen mellan Rendsburg och Kiel i nordvästra Tyskland. Det snöade från morgon till kväll. Hon var den sjätte och sista i en syskonskara som i allt övrigt bestod av pojkar. Den ene större, starkare och livsdugligare än den andra. De hette sånt som Detlef, Wilfred och Optimus. Och när lilla Beate kom hem från BB med mamma Verona stod de alla uppradade i det grönmålade huset på Prätzlingerstraße. Vattenkammade, välstrukna och under överinseende av pappa Arnold, tillika pastor i Scharfhagens presbyterianska gren av det rena livets kyrka. Genast han hörde ytterdörren gå upp intonerade han "Välkommen till världen, lilla blomman vår." En psalm komponerad av en föregångare till pastor Bittner under mellankrigstiden och allt sedan dess en av församlingens favoriter även om den aldrig kommit in i någon officiell psalmbok. I den rymliga hallen i det gröna huset avsjöngs den nu åtminstone trestämmigt. Mor och dotter föll i tvåstämmig gråt och allt var gott i den bästa av familjer. Sen blev det värre. Det hade möjligen sina orsaker. Beates yngste storebror hette Klaus och var redan 8 fyllda när flickan kom till världen. Vem som helst kunde konstatera att här fanns ett glapp. Mamma Verona skulle snart fylla 50 och när familjens läkare, doktor Franciscus Oliver Siegbaum som Totont Frieden, påstod att det möjligen var i senaste laget för en kvinna i den åldern att föda barn, så var denna bedömning åtminstone en av flera tänkbara förklaringar till att flickebarnet inte utvecklades enligt samma kraftfulla kurva som sina bröder. Hon var klen, helt enkelt. Under de första veckorna rent av så ämlig att det hölls förbön i församlingen både bittida och sent. Kanske skulle hon flyga tillbaka till himlen innan hon ens hunnit reda sig en plats i det bittnerska boet. Kanske var hon bara en ängel på tillfälligt besök. Så illa gick det nu inte. Lilla Beate åt visserligen dåligt och växte varken på höjden eller bredden, men livhanken behöll hon. Liten och skruttig men inte till mycket besvär eftersom hon just inte klagade, kanske för att hon inte hade krafter ens till detta. I början sades det ofta att det var precis detta hon saknade, kraften, själva livskraften. Med tiden blev det dock uppenbart att det inte bara var Beates kropp som hade sina skavanker och brister, det var något med hennes själ också. En oro, en sorts rädsla, en ängslighet som inte hade några likheter med brödernas robusta psyken. Hon föll ofta i gråt, stilla och anspråkslöst visserligen, på intet vis krävande, men ändå. Hon sov oroligt om nätterna och slutade inte kissa i sängen förrän hon fyllt 5 och mer därtill. Inte så att lakanen behövde bytas varje morgon, men ändå. Utan riktig styrka både här och var. Vår Beate är alltid en riktig liten olycka, konstaterade pappa Arnold en kväll när någonting runnit ut över köksbordet. Och trots att hon inte kunde ha varit mer än 3 eller 3,5 vid tillfället så fastnade de orden i flickans oroliga barnaskalle. Jag är en olycka, kunde hon ligga och tänka i sin säng i sitt rum högst uppe på vinden innan hon somnade om kvällarna. En olycka, ingenting annat än en olycka. Detta om Beate Bittner som sen kommer att korsa väg med Arne Murberg i Berlin långt senare. Och de vackra gula skorna, får ni upptäcka själva vad de betyder. De spelar en viktig roll också i berättelsen. En fantastisk bok. Tack Håkan för att du ville komma än en gång till oss.